Tjena, Simon, Stig och Kraft här, och jag vill bara ge en infovideo att jag och Lodvov ska göra en FIFA 14 karriärläge med AIK. Och det här är vår första logo som ni ser, och den kommer inom kort, men ja, i alla fall, den här bilden ska vara som typ logo, och Lodvov har också gjort den. Det var han som började göra, vad heter det, själva video, men ja. Så ni får se fram emot det. Så, hej då.